Men du får akta dig så jag får hälla ner. Så. Hej du, Flingan. Hej. Va? Vad har du varit med om? Nej, påsa lite nu. Va? Men du vill ju bara vara ute hela tiden. Du vill ju inte vara inne. Ja. Så här håller vi på hela dagarna, han och jag. Jag förstår inte honom och han förstår inte mig. Och så går han bakom mig. Shit vad bra kameraface du har. Du reagerar inte en enda gång på att det är en kamera nära. Många mänskliga skådespelare, de blir ju störda när kameran kommer så här nära. Men inte du. Du går rätt ut genom rutan. Sånt jäkla screenface. Ja, bra blick. Bra blick där. Det är vår. Fortfarande ser det ju ut som ett härke här på tomten. Det kommer ju inte att bli fint förrän om en månad eller 2 kanske. När man har röjt upp allting. Det jobbigaste tycker jag med våren, om man nu får prata om det, för det är så skönt ju det här. Det jobbigaste är ju att man ser hur allting har blivit allt smuts, allt som man måste göra. Vad ser du, Flingan? Jag gissar att det är en fågel. Är du en liten vildkatt du? Ja. Ja. Jag ville bara checka in lite och visa upp tomten. Där i bakgrunden ser ni Äventyrsvargen. Jag har precis spelat in ett avsnitt. Och här bakom mig så är träsket som jag ibland pratar om. Det är alltså ett vattenhål. Bakom här så går det en ås och därifrån så rinner vattnet ner under vårt hus och ut här i träsket på baksidan. Här är det blött nästan året runt med undantag för riktigt torra somrar. Och det jobbigaste är med träsket, förutom att det är ganska anskrämligt året runt, det är att det är mycket mygg och spindlar och sånt som kommer härifrån. Det bor i träsket här så bor det en art som kallas för kärrspindel. Det är Sveriges största spindelart. Den är väldigt stor. Men visst är det ändå snyggt. Det ser ju ut lite som ett mangroveträsk. Och jag har ju hellre den här utsikten. För det här bakom mig här nu, det blir ju en enda grönskande vägg på somrarna. Som kastar sig in över tomten och det är ju bara mysigt. Och lite, jag tänker också lite, hoppas det inte bara brinna i de här träden för då är det ju kört förstås. Men det är ju den där delen av mig som målar fan på väggen i allting hela tiden. Här har vi ju då Äventyrsvargen som ju många har sett förut. Du ser hur här är vi en liten julgransbelysning kvar. Eller julgranspynt. Det är faktiskt jag som har hängt upp den. Det är 2 år sedan. Den har hängt där sedan dess. Det syns. Här ser ni hur björkarna liksom kastar sig in över Äventyrsvargen. Och det gör ju att på somrarna så är det bara grönt här utanför mitt lilla fönster som jag har här.
Det är vår, hörni. Och här är mitt och min dotters lilla altare som vi byggde. Eller altare, det är en konstinstallation. Det här är också typ 6 år sedan. Så hon känns ju inte vid den här längre. Men hej flingan. Hej. Var ska du nu då? Ja. Den byggde vi tillsammans av gammal vad heter det? Garage. Vad heter det? Marksten. Och sen nu på senare tid har jag ställt hit den här Bristol-skalan. Det är en förteckning över olika sorters avföring och vad det säger om ens hälsa. Det är på skoj alltså. Det är inte något som jag på riktigt tycker är viktigt här. Jag fick den på en premiärfest som ett skämt. Så nu står den här. Numera är det här min plats i och med att Äventyrsvargen ligger precis här. Ja, du ser ju här. Det är sånt här. Kolla här. Den här, för 10 år sedan när jag köpte den här på indiska så var den ju svindyr. Och nu har den stått här i 2-3 år. Det här är också jättedyra stolar. De har också stått ute nu i 3, 4, 5 år på vintern. Det här är från en annan del av mitt liv när jag bodde på Södermalm och inte hade något barn att lägga pengar på. Eller någon verksamhet att lägga pengar på, utan jag bara köpte saker jag tyckte var snygga. De här stolarna tyckte jag var snygga då till exempel. Vad är det, flingan? Jaha. Ska du? Okej, jag ber om ursäkt. Jag tittar bort. Ja, men okej då. Det här var en liten insyn idag. Jag lägger upp den direkt också. Och sen måste jag fortsätta spela in. Jag kan också visa min lilla bar. Som jag byggde när jag hade min 40-årskris för 8 år sedan. Här är den. Alltså det här har jag inte byggt. Så duktig är jag inte. För jag är inte det helt enkelt. Det här är vindruvsrankor. Och innan du nu rusar iväg och säger: åh herregud, då kan han ju äta vindruv på somrarna. Nej, det kan jag inte. För att de blir så små och de hinner inte bli mogna innan de dör. För det är så pass kallt här. Men här blir alldeles grönt på somrarna. Fullt med vindruvsrankor. Gröna löv. Så det blir fint. Det här har varit en viktig plats för mig. Jag har befunnit mig här många gånger. Nu är det bara förråd för alla våra sommarmöbler och sånt. Du ser allt det här. Det här är min plats. Nina bryr sig inte om den här. Hon vill nog helst riva den, tror jag. Det vill kanske jag också förresten numera. Jag använde ju aldrig den här bardisken. Det var den jag byggde när jag hade min 40-årskris. En liten dalahäst. Och det är gammalt staketvirke som jag använde för att bygga. Jag trodde aldrig jag skulle klara att bygga någonting själv. Men det gjorde jag. Och jag var ganska stolt då. Sen tänkte jag att jag skulle stå här och dricka öl på kvällarna i träsket med Nina. Men det var så mycket mygg så det var liksom ingen bra plats för någon av oss. Så jag tenderade att stå här själv. Och det blev tråkigt och sen la jag av att dricka och så hade jag ett gym här ett tag. Och sen blev det också för myggigt. Det är ju jättejobbigt att gymma när det är mygg. Så nu är det här bara en förvaringsplats. Jag skulle jättegärna vilja bygga typ ett litet lusthus här eller någonting. Någonting lite så här högborgerligt fjäfs. Ja, okej. Och den här köpte jag också på den tiden när jag hade tid och råd att lägga ut pengar på annat än barn och mitt jobb. Aj. Jag hoppas inte det gjorde lika ont i dina öron som det gjorde i mina. Det finns kanske ett skäl till att jag inte aldrig ringer i den. Jag hade väl tänkt att jag ringer i den när jag får dricks eller något. Vadå dricks? Hur? När? Jag har ju inga polare som vill hänga i en sån här bar med mig. Jag är ju under de här åren när jag var här och stod och väntade på kompisar i baren, så hade jag typ inga kompisar som kunde vara i baren med mig. För det var ingen som bodde här utan mina kompisar. Och min grannkommunitet och jag
var väl inte så här varje dag häng liksom. Jag var ju lite enstörig på den tiden. Ibland när jag är ute och går i skogen så hittar jag käppar. Och det är någonting som jag har fått från min pappas morbror. Som var en gammal man redan när jag var liten. Han är död sedan många år. Men han, Yngve, han plockade alltid upp pinnar och sånt. Och så sa man att man måste ha en bra vandringsstav. Sa han. Det behöver man när man är ute och går. Så varje gång jag är ute och går och så hittar jag typ en sån här pinne. Då plockar jag upp den och så tar jag med mig den hem. Och sen står den här bara tills någon plockar bort den. Till exempel Nina. Eller jag själv. Och så slutligen då våran hängmatta som jag fick när jag fyllde 40. För att jag skulle koppla av, tyckte resten av familjen. Och här står den och blir gammal. Den har faktiskt stått ute i vinter. Och här, där den här stenläggningen är, där har det varit en lekstuga. Som jag rev. Också under någon typ av kris. Den här tomten är ett vittne av mitt psykiska mående, kan man säga. Så välkommen. Här är det. Mitt mående. Tack för detta. Vi ses en annan gång. Hej då. Vem är du under rallarna? Flingan, flingan, flingan. Vem är du under alla?